Rekordfotografen KV Gullers, snart 80, berättar. Det gör han på måndag här i tvåan. Och Henry Söderberg träffar ni idag där på tisdag. Och då handlar det om andra världskriget igen. Precis som det ska göra nu. Fredagens sista inslag här hos oss, det är långfilmen Baltutlämningen från 1970. En skakande skildring av ett mörkt kapitel i svensk historia. Utlämningen av 146 baltiska legionärer som hade kommit som flyktingar till Sverige efter kriget och som trots massiva protester beslöts att utlämnas till Sovjet i januari 1946. Flera av dem valde faktiskt döden framför att utlämnas till Sovjet. P.O. Enquist skrev romanen Legionärerna som sen blev till film av Johan Bergenstråle. Han kommer mycket snart att vara död. Tid 23.50. Kvällen den 28 november 1945. Plats Eksjö. Internationslägret på Renneslätt. Dödsorsak. Självmord. Fråga 1. Vem var han? Ett första svar. Oskar Slappa, 36 år, född i Lettland. Nu officer i tyska armén. Flydde i samband med fredsslutet till Sverige. Det går här självmord inför hotet om utlämning till Sovjetunionen. Fråga 2. Var beslutet om hans utlämning rimligt? Utgångspunkter. Varje politiskt beslut kompliceras av att beslutet rör människor. Politiska mönster skyms av mänskliga ansikten. I vilka situationer måste de politiska besluten tillåtas gå ut över enskilda människor? Det är otroligt att det här hänt i Sverige. Dagens Nyheter, de skrev vid samma tillfälle: en av de mest beklämmande och mest ovärdiga regeringshandlingarna i senare svensk historia. Man trodde man var i ett koncentrationsläger, och jag tror också att jag så var det. Se människor äta glasskärvor och när kriget slutade så överenskom segermakterna att de stridande styrkor som kapitulerade, de skulle kapitulera på den plats de befann sig. Denna överenskommelse, den hade den svenska regeringen och självfallet ingen anledning att motsätta sig. Det var en klar definition om hur man här skulle förfara med före detta stridande styrkor inom tyska armén. Då anlände det ett icke obetydligt antal. Det var flera tusen.
Det var aldrig någon diskussion om att inte vi skulle följa den här överenskommelsen. Men det blev en diskussion om ett visst antal av dem som har kommit hit, obestridligen i tyska uniformer, tillhörande den tyska armén. Och det var dessa ungefär 150 som tillhörde denna diskussion. Byggande av taggtrådsstängsel. Generella direktiv. Arbetet bör utföras av internerna själva. Taggtrådsstängslets höjd ska vara 1,50 meter, dock i vissa fall 20 centimeter högre. De vågräta trådarna appliceras på stolpar med ett maximalt avstånd av 3,20 meter. Den understa tråden fästes högst på 10 centimeters höjd.
Våren 1945 överförs 23 000 koncentrationslägerfångar till Sverige för vård. Bernadottebussarna blir efterkrigsårens sinnebild för svensk humanism. Och så småningom så hade vi då cirka 200 balter och cirka 1500 tyskar samlade i ett läger på Rennesslätt eller Sandåkra. Dagarna gick, de gjorde sig mer och mer hemmastadda och så småningom så började de då deltaga i diverse arbeten. Man gjorde dikningsarbete, man byggde en väg runt Såsen som benämns för Tyskvägen, där en minnessten vittnar om deras arbete. De deltog i målningsarbeten. Andere zu haben. Auf Schwedisch att vara. Kan jemand das lesen? Möchte das lesen? Vi kom alla i uniform. Vi hade tjänstgjort i tyska armén. Vi var dels tvångsmobiliserade, dels frivilliga. Vi var 167 man. Det kom dels från Kurlandfickan i Lettland. I småbåtar till Gotland och internerades i Havdhemlägret. Därifrån sändes det till Rennesslätt i Eksjö. Dels kom de från Danzig, över Bornholm till Ystad, internerades i Bökeberg och sändes till Rennesslätt. Redovisningen gäller dessa balter. Kort romantisk episod. Plats Havdhems interneringsläger på Gotland. Tid 4/6/1945. Den internerade V.S. hustru som ansökt om tillstånd att besöka sin man som hon inte sett på 2 år anländer klockan 12.00. Hon är gravid i 6:e månaden. Känns i mitt café Haven och det så. Officiell lägerstatistik. Vid lägret i Havdhem utfördes under perioden maj-oktober av internerna sammanlagt 155 000 arbetstimmar. Det fördelar sig på följande sätt.
Byggande av idrottsplats 30 000 timmar. Bastu 1 000 timmar. Teater 10 000 timmar. Dansbana 5 000 timmar. Byggande av taggtrådsstängsel 8 000 timmar. Torvtäkt i Martebomyr 24 000 timmar. Skogshuggning 7 000 timmar. Tillkommer odefinierat. Försköning av lägret. Resande av minnessten över stupan. Besöket påbörjades klockan 12.00. Avslutades enligt anteckningar i vaktchefens dagbok klockan 16.00 samma dag. Besöket upprepades ej. Mannen utlämnades den 25 januari 1946. I övrigt inträffade få romantiska episoder under lägertiden. Schlafen, mein Prinzchen, schlaf ein. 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 Schlafen. Thank you.
Ja, de där jävlar, de hade varit ute i kriget och varit med om en massa som han smög väl lite runt stängslet där på nätterna och kände sig skraj. Och så de där jävla svenska officerarna som kutade med sina jävla smörgåspaket och slickade tyskan ärslet. Men annars hade man väl inte mycket besvär av dem. När det började bli kritiskt så fick man ju läsa de mesta tidningarna. För övrigt, det hela läget låg så långt in i skogen som man såg dem ju bara som små prickar som regel. Den lettiske löjtnanten i 15:e lettiska SS-divisionen JP som den 13 januari 1945 i Trembor i norra Polen hade åt sig utvalt en fin arabisk häst red ofta under de följande veckorna i den lätt snötäckta terrängen. Han antecknar allt i sin dagbok. Den 25 januari ser han ett rådjur. Nästa dag jagar han, men utan framgång. Han tillhör den 15:e lettiska SS-legionen. Han är officer, inte tvångsmobiliserad som majoriteten av soldaterna. I mitten av februari blir läget allt mer förtvivlat. Upprörande nyheter. Ryssarna redan i Konitsa. På kvällen den 11 februari antecknar han en bra middag och ett glas öl. Men nästa dag kommer dråpslaget. Enligt order uppifrån ska hans batteri överlämna alla sina kanoner till ett annat förband. Den 12 februari. På morgonen blev kanonerna överlämnade. Vad ska vi nu göra? Samma kväll anordnade en fest. Alla de lettiska officerarna är med. Anteckning. Kapten Abolinsch skjuter i luften i fyllan. Det är svårt att få de berusade till ordning. Nästa kväll rider han igen. Han rider ut till eldpunktställe Radona. Det är sista gången han rider. Ryssarna kommer allt närmare. Den 3 mars lämnar divisionen Trembor. Den 19 mars blir den upplöst. Allt i dagboken talar nu om planlös flykt. Den 25 mars har han kommit till Danzig. Totalt sönderbombat. Den 27 mars flyr han från Danzig i en båt i sista stund. Ryskt flyg över stan. Den 29 mars ankomst till Bornholm. Anteckningarna om Bornholm redogör för ett i yttre avseende behagligt liv. Den 10 april äter kakor och vispgrädde. Den 20 april deltar han i kommandantens firande av Hitlers födelsedag. Den 5 maj Tyskland kapitulerar. Den 7 maj ryssarna bombar ön. På kvällen flyr han vidare. Den 8 maj ankomst till Ystad. Vänligt mottagande och avlyssning. Kriget är över. Den 10 avförs han till lägret i Bökeberg. Anteckningarna talar om idyll, god mat och så småningom långtråkighet. Den 29 maj överförs han från Bökeberg till Ränneslätt vid Eksjö. Hit till Ränneslätt utanför Eksjö kom de alla. De som landat i Ystad kom hit i juni. Då fanns redan ett par tusen tyskar här. Och balterna placerades i ett avskilt läger. Hit kom de som landat på Gotland och länge varit placerade i Halvhem. Hit kom de i oktober. Sommaren var slut. De visste ingenting om politiska beslut eller om sitt öde. Men hit kom de. Oktober 1945. Sverige. Här skulle allting ske. Thank you.
Schweine! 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 Då bildades en demokratisk sinnande grupp av tyskarna där i lägret. Men en kväll angreps de av nazisterna och flera av dem blev svårt skadade. Och nästa dag svenska lagerledning beordrade oss att vi ska ställa upp där oss och vi väntade att nu blir de angripare straffade. De aufgerufenen Mitglieder in der sogenannten demokratischen Gruppe haben dadurch, dass sie kontroversielle politische Propaganda betrieben, Unruhe im Lager geschaffen und damit gegen geltende Verordnungen verstoßen. Sie werden um keine weitere Unruhe aufkommen zu lassen, in das zweite Straflokal überführt. Det var en liten grupp, några tio man, som förklarade att kriget är nu slut och slut är det med nazismen och den ordning som nazisterna hade. Vi såg att det fördes bort av svenska soldaterna. Det som var det skyldiga, det fick inte det minsta straff. Och det var konstigt. 17. Anklagad för politisk propaganda. Definition. Samtal om politik i lägret. Försök att bryta den massiva nazistiska indoktrineringen. Stötande krav att internerna skulle få skolning i demokratiskt tänkesätt. Kreidl. Replik. När till exempel någon i ett tält säger att alla överlevande judar måste likvideras kan man inte låta bli att protestera. Hein, brevcitat. Vem kan för Guds skull fordra av oss idag att vi fortfarande skulle respektera den tidigare preussiska militärens gamla dammiga reglementen? Det som fattas i vårt läger är en vägledande demokratisk skolning. Ett planmässigt förberedande av våra unga människor för de svåra åren. Vi visste nu att den gamla ordningen står kvar. Och vad säger en officerare? Det är ett lag för dig, för en soldat. Och därför också, det var inga stora diskussioner när det avgörande ögonblick kom vad beträffar det hungerstrejk. Officerare beslöt och soldaterna lydde. På kvällen den 20 november 1945 hade den lettiska soldaten E.S. en dröm. Drömmen var tydlig. Han minns den ännu. Han drömde den i soldatbaracken på den slätt i Sverige. Ich träumte, dass ich mit Kessels, unserem Hauptmann, Krach hatte über die Uniformen. Wir durften sie ja nicht wegwerfen, als wir nach Schweden kamen. Die Offiziere waren zu geistig. Sie wollten ihren Sold nicht verlieren. Sie kriegen ja gute Sold im Lager, wenn sie sich als Nicht-Zivile registriert waren. So etwas ist in der Genfer Konvention festgelegt. Und sie sind nur im Traum gewagt, uns gegen die Offiziere zu opponieren. Sie wohnten ja nicht bei uns. Viele waren Freunde der Deutschen. Ich
glaube nicht, dass die alle lettische Patrioten waren. Oh nein. Ihre Jungen waren zwangsverpflichtet. Doch die da, die wussten sicher, was sie taten. Mensch, haben wir die gehasst, diese Schweine. Internerna anlände till lägret på Rennestedt hade ett tiotal av tyskarna egendomliga sår på benen. Köldsår som hade uppkommit på östfronten på grund av fuktig kyla. Vi fick nu ett utmärkt tillfälle att pröva ett schweiziskt läkemedel, Priskoll. Det visade sig ha en utmärkt effekt för mig som läkare. Så var det en av de viktigaste erfarenheterna under hela lägertiden. Den 21 november 1945. Sommarens hemligstämplade beslut har läckt ut. För första gången får de veta sanningen. Att de ska utlämnas. Meddelandet smugglas in klockan 23.10. Meddelandet översätts 23.25. Gräl fram till 23.30. Grälet gäller strategi. Det förs mellan de baltiska officerarna utan att de meniga tillfrågas. Klockan 23.30 tar Dr. Elmars Eifus Atvars till orden. Påstående. I varje krissituation finns någon beredd att ta makten. Betrakta hur han tar den i sin hand och håller fast den. Det är en svår situation. Nach alledem was wir durch schwedische Nachrichtenorgane erfahren haben, hat die schwedische Regierung beschlossen, dass politische Flüchtlinge, zu denen auch wir baltische Internierten gezählt werden, an die Sowjetunion ausgeliefert werden sollen. Die Auslieferung würde für uns politische Flüchtlinge dasselbe bedeuten wie ein qualvoller Tod. Bevor wir eine andere Maßnahme ergreifen, beginnen wir aus oben genannten Ursachen vom 22. November 1945, 7 Uhr an, einen freiwilligen Hungerstreik, der in dem Augenblick aufhört, da eine Lösung erreicht wird, die unseren rechtmäßigen Nästa morgon. Man samlar sina matpaket i en hög mellan barackerna. Hungerstrejken har inletts. Weiter ist es dem schwedischen Wachpersonal absolut verboten, das Gebiet des baltischen Lagers zu betreten. Verboten? Absolut verboten. Sollte das Verbot übertreten werden, werden wir uns entkleiden und mit Stacheldraht umwickeln. Und wenn das nicht hilft, werden wir gemeinsam Selbstmord verüben. Die Erlaubnis, ins Lagergebiet zu kommen, kann lediglich von mir persönlich erteilt werden. Sie erteilen an meiner Stelle die Erlaubnis, das Gebiet zu betreten? Ja. Ich allein. Die Erlaubnis,
wird Dr. Brattström natürlich mit Freude erteilen. Det började hos balterna. Motståndet började där. Och det spred sig till tysklägret på Renneslätt och till alla de andra lägren runt om i Sverige. Grundebo, Backamo, Rinkaby, Hjältofta. Hungerstrejken spred sig och självstympningarna. Det började hos balterna. Man började där. Men det spred sig. Till sist brann det överallt. Auslieferung Beschluss kann ich Ihnen nicht viel sagen, nicht wahr? Wessen Gewissen rein war, der hatte keine Angst zu haben. Ja? Wessen Gewissen schlecht ist, nicht wahr? Selbstverständlich, der konnte gar nicht an die Sowjetunion denken, nicht wahr? Aber das ist einerlei, ob er der Sowjetunion zurückgekehrt wäre, ob er nach Westdeutschland zurückgekehrt wäre oder nach Spanien, ja? Das ist ein Strafverhalten. Utdrag ur dagbok. Den 22 november. På morgonen började vi hungerstrejken. I kväll kommer det att beslutas. Det sägs att vi har många beskyddare. I tankarna är jag hos mina kära L och A. Alla befinner vi oss i en väldigt tryckt stämning. Den 23 november. Hela morgonen förblev jag i tankarna hos mina L och A. Klockan 14 riksdagsmöte om oss. Vår fråga blev uppskjuten till måndagen. Den 24 november. Jag lever i en enda upprördhet. Den 25 november. Det finns inget hopp om någonting. Anteckning för den 26, 27 och 28 november. Kära hustru, förlåt mig om jag gjort något ont. Tänk alltid på mig. Kanske att något ännu räddar mig. Berätta allt åt lilla kära A. Levande kommer jag aldrig att resa från Sverige. De sista anteckningarna har ingen datering. Handstilen är otydlig och slarvig. Sätt någon gång blommor på altaret för mig. Hälsa Sasha och bekanta. Jag svär dig, kära hustru, att jag hela tiden har älskat dig av hjärtat. Det har inte funnits stunder när jag inte varit hos dig i tankarna. Allra hjärtligaste hälsningar till dig och lilla Astrida. Evig din. Där tyvärr fanns också sådana människor som hade all anledning att vara rädda, komma tillbaka till Lettland. Och det gav tonen i stämningen där i lägret. Och också en hel del propaganda, antisovjetisk propaganda, fick vi höra av olika slags präster som kom till läger. Och lettiska civilister, emigranterna, som besökte oss och talade alltid om döden som väntar på oss när vi kommer tillbaka till Lettland, till Riga.
inte långt från denna plats, på vår gamla hed Ränneslätt, väntar en skara män i oro och ångest på sitt öde och frågar: kan det inte göras någonting för oss? Kan inte räddningen komma snart? Vi kan inte vara tillfreds med att ingenting görs. Vi kan inte låta vårt land fläckas av en sådan skam. Det känns som om du var i Sverige, inte i Eksjö. Vi kände alla samma sak och det förenade oss på något sätt. Jag kunde känna och jag kände bara för de här stackars balterna. Jag minns att jag grät hela vägen hem. Det var en befrielse att få gråta. Och sen, när de sändes iväg. Jag grät då med, men på ett helt annat sätt. Då kändes jag tom och ihålig. Jag hade varit delaktig. Och så tog det slut. Och jag minns att jag grät även då, men... Enligt den sovjetiska strafflagen skulle man betrakta dem som landsförrädare. Och man visste ju vad som hade hänt under Stalins tiden under den första ryska ockupationen 1940 och 41 i Lettland. Så på den tiden måste man ju vänta att de verkligen blir hårt bestraffade. Jag var lite man, fast det är så snäggt en bild. Sind Sie mal in der Ukraine gewesen, Dr. Bratström? Nee. Dort wächst eine eigentümliche Sorte Blumen. Tulpen. Zwiebelgewächse, verstehen Sie? Sie wachsen wild in der ganzen Landschaft. In der Ukraine. Nördlich der Krim ist die Landschaft leicht hügelig, sehr reizvoll, eine wogende, zarte Landschaft. Im Frühjahr beginnen alle Zwiebelgewächse zu blühen. Auf einmal, sie gibt es überall. Sie bedecken alle Hügel. Und geben der Landschaft fantastische, unvorstellbare Farben. Verstehen Sie, wie ein Meer voll von Farben. Auf einmal im Frühjahr in der Ukraine. In der Ukraine. In der Ukraine. Und Dr. Bratström sagte mir damals: Doktor, Sie sind doch Mensch, nicht wahr? Kommen Sie mit mir zu dem Doktor, zu dem Rettungsschirm, nicht wahr? Der Junge, der wird sterben, ja? Nun und
Jetzt ging wir in die Baracke. Der Junge war ganz schön roh. Also er trauert schon um seine Eltern. War ganz mager. So, seine Augen glänzten nicht wahr. Und dann sagte ich ihm, laut Punkt 12, ja, kannst du das Hungern unterbrechen? Das stand, wenn ich so auf den Ellbogen auf und sagte, ich bin Lette. Und Dr. Bradstein sagte, ich erinnere mich, wie ich hörte seine Stimme, ein hederet Volket, ein stolzes Volk. ...1940 wurde Lettland von Sowjets okkupiert. Am Juni 1941 wurden meine Eltern deportiert. Man wollte, dass ich in einer der Konservenfabriken arbeiten sollte. Aber ich habe ganz nein dazu gesagt. Ganz nein. I Marmor. Tid den 27 november klockan 10.45 på kvällen. Ja, den kan vi... Plats, den baltiska officersbaracken på denna slätt. Ett samtal. Sie läsen schwedische Zeitungen, also ich meine, nicht wahr, ja? Jetzt, die Russen werden uns als Kriegsverbrecher betrachtet. Es bedeutet in Praxis, dass wir werden wie Tiere niedergeschossen. Also wir nicht, kein Menschen nicht mehr. Ich bin von NKWD gesucht. Aber eine Möglichkeit habe ich. Sie müssen mir helfen. Das ist meine letzte Möglichkeit. Verstehen Sie? Es gibt einen baltischen Predikanten in Sommen. Lampert heißt er. Sie müssen mit ihm Kontakt nehmen. Bitte verstehen Sie, was ich meine? Er wird mir einen falschen Pass geben und eine neue Identität geben. Dann bin ich ein neuer Mensch und ich... Bitte helfen Sie mir! Sie verstehen, was ich meine! Bitte sprechen Sie noch! Aber das kann ich nicht. Das ist ganz unmöglich. Das würde dienstwidrig sein. Es geht nicht! Bitte helfen Sie mir noch! Sie stehen auf unserer Seite! Helfen Sie, mein Bruder, noch! Uns, mir, bitte! Ich kann Ihnen nur raten, eine Anlage an die schwedische Mündigkeit zu schreiben. Verdammt! Das ist sehr typisch. Schwedische Bürokratie. Sie verstehen nicht mich. Sie verstehen nicht, was die Russen sind. Mein Kind. Ich kann Ihnen nur raten, eine Anlage an die schwedische Mündigkeiten zu schreiben. Das ist alles.
Sie hat mir sehr lange Brief geschrieben. Sie ist in Westdeutschland jetzt. Das ist sehr gut. Ja. Das ist gut. Oskar Slappa, lettisk officer i tysk tjänst. Enligt egna uppgifter född den 19/6/1904. Enligt samma källa blev båda hans föräldrar av ryssarna deporterade i juni 1941. Apotekare påstod sig vara civil. Enligt overifierbara ryska uppgifter har han tjänstgjort i ett polisförband bakom fronten. Anklagad för utrensningar. Säkra och exakta uppgifter om honom, omöjliga att få. Oskar Lappas selbstmord ist ein Zeichen dafür, wie weit unsere Sache bereits avanciert ist. Zeigt, dass der letzte Punkt unseres Widerstandsprogrammes nun verwirklicht wird und dass wir nun bald vor einem dramatischen Wendepunkt stehen. Sie sollen wissen, dass Lappa sich ins Herz gestochen hat. In einen Fuß. Und in beide Hände. Skynda på bara. Sätt igång, Eriksson.
Redogörelse för ryska förluster under andra världskriget. Tyskar dödade mellan 15 och 20 miljoner ryska medborgare. Förstörde helt 15 stora städer, 1710 mindre orter och 70 000 byar. Brände eller raserade 6 miljoner byggnader och berövade 25 miljoner människor tak över huvudet. Förstörde 31 850 industriföretag, 65 000 kilometer järnvägsspår, 4 100 järnvägsstationer, 36 000 post-, tele- och telefonstationer och så vidare. Fråga. På vilket sätt måste man från rysk sida ha betraktat den svenska opinionen för här befintliga personer i tysk uniform? Jag, Margareta Sörensen. Jag, Margareta Sörensen. Tager dig, Carl Schuler. Tack dig, Carl Schuler. Nu till min äkta man. Nu till min äkta man. Att älska dig i nöd och lust. Att älska dig i nöd och lust. Och till ett vårdtecken. Och till ett vårdtecken. Mottager jag denna ring. Mottager jag denna ring. Låt dem oss bedja. Allsmäktige, evige Gud, oföränderlig i nåd och barmhärtighet. Vi bedjar dig för dessa makar. Heute stehen diesen beiden jungen Menschen hier in Renneslätt, in Schweden. Und halten sich gegenseitig die Hände in dem Wunsch, ein ewiges Leben zusammen zu führen. Es fällt mir ein Gedanke ein. Und das ist ein grauenhafter Gedanke. Werden wir das neutrale, freie, humane Schweden diese neue Hoffnung der Menschen zerstören, dadurch, dass wir diesen Karl Schuler zu einem unbekannten Schicksal verbannen. Wenn ich Mensch und menschliches Schicksal gegen Politik und politische Entschlüsse stelle, ist es für mich nur eine Lösung, der Mensch. Ja, det var nog det mest gripande vigsel som jag har varit med om. Der sich mit dem Messer erstochen hat, ja. Er konnte in die Heimat nicht kommen. Er hat sehr viele Menschen ermordet, nicht wahr? Er hat mir persönlich erzählt. Wir haben Dr. Leutnant Lappa, Dr. Sleidinsch, ich und dann Dr. Senkiewicz, der litauische Arzt, lebten in einem Zimmer.
Wir wussten alles, nicht wahr, über ihn. Und er hat alles erzählt. Svensk flyktingpolitik åren 1938-1942. Ur statens offentliga utredningar. En motbild. En polsk jude sökte inresetillstånd till Sverige i november 1939. Hans situation var hårt pressad. Hans enda son hade några veckor tidigare blivit deporterad till ett koncentrationsläger. Han hade en dotter här. Ansökan avstyrktes av Socialstyrelsen och avslogs av UD. Han deporterades senare till ett koncentrationsläger och förintades. En kvinnlig judisk läkare från Berlin ansökte i september 1939 om tillstånd att få komma till Sverige. Hon skulle inte stanna här utan fortsätta till ett annat land. Socialstyrelsen avstyrkte och UD avslog. Hon deporterades senare till ett koncentrationsläger och avlivades. En 12-årig flicka från Nürnberg sökte i november 1939 inresetillstånd till Sverige. Ärendet fick vila. Den 3 april 1941 försökte hon igen. Socialstyrelsen tillstyrkte, men UD avslog definitivt ansökningen den 6 augusti 1941. Flickan deporterades och avlivades. Två judiska makar från Berlin med en dotter i Sverige sökte i december 1940. En son till dem hade 1938. Man darf vielleicht sagen, schönen Dank für die Hilfe. Ich hörte, dass Sie in einem Interview gesagt haben, dass wir alle am Sterben sind. Ohne Puls und ohne Pupillenreaktion. Man kann falsch ausgelegt werden. Wir sind nur dankbar. Aber warum nicht auch die Deutschen? Sie haben nicht einmal Wasser getrunken. Es fehlen vielleicht die politischen Voraussetzungen. Ich habe immer gemacht das, was ich machen soll. Gesicht. Wir werden nicht mit dem Deutschen ausgeliefert. Das ist alles, was ich sagen kann. Onsdagen den 28 november. Utrikesminister Undén meddelade den ryske ministern Tjernichev att balterna var i dålig fysisk kondition till följd av hungerstrejken och skulle sjukskrivas. Någon utlämning kunde just nu inte ske. Tyskarna däremot skulle transporteras på överenskommet sätt.
På hennes lätt sårade sig under morgontimmarna den 30 november 74 tyskar. Ingen död. I lägret i Grunnebo endast 3. I Rinkaby 12, varav 1 fullbordat självmord. I Backamo 105, ingen död. Sammanräknat 194. Till detta kommer det stora antal som tidigare förs i sjukhus på grund av hungerstrejkens verkningar eller på grund av sjukdom. På svenska sjukhus vårdades i början av december strax under 1000 militärinternerade. De övriga utlämnades. Han minns att han hade en dröm. Han tyckte sig vara tillbaka i Riga, låg på ett sjukhus. En lettisk sjuksköterska i rysk uniform stod över honom och bad honom komma hem. Thank you.
Han var förlamad i halva kroppen. Blev sen frisläppt och flyr i oktober 1946 till England i en fiskebåt. Han bor nu i Sidcup, Kent. Han är gift, har två barn. Förlamningen har släppt, men han går ännu dåligt. Han lever. Han förklarar sig nöjd med sitt liv. Han ångrar sig inte. Han lever i relativ isolering, men han accepterar sitt liv som det blev. Varför skulle jag ångra mig, säger han. Här lever jag ju i frihet. Kvinnogillesförbundet har tagit ett bra initiativ. En pristävling för att stimulera intresset för leksakstillverkning i hemmen. Det fina i företaget är det att leksakerna ska gå till Europas föräldralösa barn. 4000 hemsydda dockor och djur sändes in och dessutom fick man 3000 gamla och nya leksaker av olika slag. De bästa hemgjorda dockorna och djuren ställdes ut och den mycket ungdomliga vernissagepubliken uttryckte sin stora belåtenhet med utställningsföremålen. Publiken hade ganska svårt att lämna den intressanta kollektionen. Den 29 november kom de första balterna till sjukhuset i Kristianstad. Sie bewachen uns, als wären wir Verbrecher. Doch gestern Nacht schlief der da ein. Er saß auf dem Stuhl und schlief. Ich hätte leicht zu ihm gehen können, seine Pistole nehmen und sowohl ihn als auch mich erschießen können. Aber sie machten es nicht. Nein. Ich tat es nicht. In Greifswald erhielt ich deutsche Papiere als Bestätigung für meine Studien. Im Frühjahr 1940 kam ich nach Riga zurück, ging später wieder nach Deutschland und trat im April desselben Jahres in die deutsche Armee ein. Die Familie kam etwas später nach. Und im Herbst arbeitete ich als Arzt in Lodz. Nach dem deutschen Angriff auf die Sowjetunion erhielt ich beim Kommandanten für Kriegsgefangene in der Ukraine eine Anstellung. Wo dort? Sieh zu mir. Haben Sie darüber etwas gehört? Ja. Dort gab es russische Kriegsgefangene. Sie hatten es verdammt schwer. Sie verhungerten in Massen. Wissen Sie, 600 russische Kriegsgefangene verhungerten jeden Tag. 600! Die Deutschen waren ganz einfach daran nicht interessiert,
sie am Leben zu erhalten. Sie haben viel gesehen. Ja. Ich habe Menschen hungern sehen. Wissen Sie, ich habe gesehen, wie der Hunger den menschlichen Organismus beeinträchtigt. Ich war Pfarrer und Ärzte für eine religiöse Sekte in Riga. Sie verstehen, gegründet auf der Basis des Korintherbriefes. Die Bewegung hatte ein Emblem. Ich hatte es selbst gezeichnet. Sie verstehen nicht die Zusammensetzung dieser baltischen Gruppe. Teils eine große Gruppe zwangsverpflichteter kleiner Jungen, 16 bis 17 Jahre alt, völlig unschuldig. Sie sind die Besten. Doch dann hatten wir die Offiziere. Einige sind gut, das ist wahr. Doch einige andere unter ihnen, sie sollten wissen, einige von den sogenannten Führern unter ihnen. Geilites. Ein ungebildeter, unbegabter und gefährlicher Narzisst. Man kann mich nicht isolieren. Ich behalte doch die Leitung. Ich bin zu Opfern bereit, wenn es nötig sein sollte. Welche Opfer? Ich werde meine Hände verbrennen. Ich werde sie verbrennen als ein Opfer. Humöret för den lettiske korporalen EB, född 1922, går upp och ner. Psykologisk analys. Han var vid ankomsten till Sverige 182 cm lång och vägde 80,6 kilo. Den 26 augusti vägde han 84,5 kilo. Den 1 december vägde han 77,6 kilo samt var 183 cm lång. Den 8 december avlystes balternas hungerstrejk på order av Dr. Elmars Eifus Atvars. Den 10 december vägde EB 78,2 kilo. Den 1 januari vägde han 79,3 kilo och var 182 cm lång. Den 20 januari vägde han 79,1 kilo och var 183 cm lång. Viktförlust sedan ankomsten till Sverige 1,5 kilo. Argument för utlämning. Balterna kom till Sverige i tysk uniform. De hade tjänstgjort i tyska armén. Om regeringen gav efter för opinionens tryck innebar det att man öppet uttalade misstro mot Sovjetunionen som rättsstat. En del av opinionen använde baltfrågan för egna politiska, antisovjetiska, antikommunistiska syften. Sovjetunionen var den stat som burit tyngsta bördan vid nedkämpandet av nazismen. Sovjetunionen har större möjlighet än Sverige att bedöma om det bland balterna fanns krigsförbrytare. Sveriges neutralitet har satt i fråga genom krigsårens tyskvänlighet. Nu är ingen räddning för balterna längre politiskt möjlig. Beslutet står fast. Alla parter är låsta. Så i vårt mörka hus stiger ner.
Morgen. Wollen Sie Kaffee haben? Lucia Kaffee. Till interneringslägret i Hjältofta utanför Kristianstad drogs balterna samman från de många sjukhusen. De hade upphört med hungerstrejken. De återvann krafterna. Hit sändes de. Här var sista anhalten. Hier herrscht Besuchsverbot. Und das Verbot ist nicht unsinnig. Es sind früher so viele Fehler begangen worden. Bitte. Wir können nicht. Bitte. Ich muss ihn sehen. Bitte. Ich muss ihn sehen. Likes bei Kameradnazis. Los ist das. Bis zum 3. Januar. Vai tad nav tiešām neviens, kas mums varētu palīdzēt? Meitī, vai tiešām mums neviens negrib un nedrīks palīdzēt? Die Gesprächszeit ist zu Ende. Och så var det blommorna. Och två rosor. Das war alles, nicht wahr? Ja. Vem var han? Karlis Gajlitis, överste löjtnant. Jurist i legionens stab. Samarbetade nära med tyskarna under den tyska ockupationen. Tog aktiv del i tvångsmobiliseringen. Fungerade enligt vittnen några dagar som domare i koncentrationslägret Stutthof. En tid ledare för de internerade balterna. Pēc sūdīgā vietšetā. Nekas nav ko darīt. Nā, viņš vēl sarvēl nav atgriezies. Saka, viņš ir badojies veselu mēnesi tagad. Un te es guļu nažiņā, kurā Fritz gulē, kurš pakārās. Baigi veselīgā. Viss vienalga. Mums izdos tik un tā. Un kā tu tā var dalīt? Lopas esam pareizi dalīt. Mēs jau viss lopas esam šitais. Viss lopas esam.
Jag är gulam här, gulam zålid. Sitt ni god ned där. Kassit ska där. Det är väl här. Nej, snälla. Jag har sett på den som zål. Zål? Zål, ja. Okej, det tar smås. Det utrymde lägret i två vågor. Den första vågen kom den 23 januari. Den andra den 25 januari. Sedan var det över. Vi hade koncentrationslägret. Det var skrot i doma att det ska taget iskattas. Kautkadev ejda visit ik aplan gloppi. Tetur jans ikis veder policist. Kaja sekshapt urvim. Pabash papir gavalsim tagun. Rakst, papir visiem degungalā. Un tad komandai, lai saģērbjamies. Skaidrs, viņi grib mums iedzīt bailes. Klupi, tik klupi, cik vien var iedomāties. Vairāk nepagūšu. Nu jābrauc. Adiev. Jag var rädd för honom. Och det skulle bli blodbad igen. Och man tänkte väl innerst inne att det gällde att visa svensk polis. Ja, att vi kunde sköta det humanitärt liksom. Och nog gjorde vi allt. Man hade ju till exempel kontrollerat inredningen på den ryska båten. Och krävt vissa sanitära förbättringar för överfarten. Så nog togs alla humanitära in. Teknisk rast togs vid två tillfällen. Dels vid färden från Hjältofta till Falsterbohus där man tvingades övernatta. Dels vid färden från Falsterbohus till Trelleborg. Teknisk rast innebar att internerna fick gå ut och pissa. Förfarandet var då detta. Bussen stannade och två polismän gick ut. Internerna tilläts två och två lämna bussen, dock så att aldrig mer än två interner samtidigt var ute. Internerna övervakades noga och tilläts inte gå ner från vägen. De flesta stod alltså på vägen och pissade mot dikeskanten. Inga rymningsförsök inträffade under de tekniska rasterna. Första incidenten. Den lettiske soldaten Valentins Sidamikielis sticker händerna genom bussens sidofönster. Tid 12.15. Efter kortare medicinsk vård förs han ombord på båten. Nej! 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 N
No pašas izdošanas es tikai atceros laipu uz Belostrovu. Mūs pierakstīja un kamandēja uz priekšu. Tur stāvē tie krievu sargi. Un es atceros, kā sirds man sākas ist. Mēs jau bijām domājuši par šo brīdi tik ilgi. Un tagad mēs šeit bijām. Es atceros, kā sirds man sākas ist. Sirds man sita un sita. Un tad es iesāku iet. Vi kom in i ett läger. Naturligtvis livet i läger är alltid oangenämt. Vi väntade på befrielse. Men i alla fall, den verklighet som vi såg, det var bättre. Det var inte... Varje verklighet är bättre än att sitta där som i Sverige och tänka och tänka vad ska ske, vad ska ske. Han har stuckit sig! För helvete! Det var stuckit sig! 13.35 på kajen i Trelleborg. Den lettiske löjtnanten Peteris Vabolis sticker då en kniv i halsen och dör nästan genast. Såret 5 cm långt på halsens vänstra sida. Kompass. Det som fanns kvar efter honom. En pappkartong, en resväska, karta utan anteckningar, ett pass, lettiskt, TT nummer 011518. Brev, fotografier. Hans sista brev är daterat den 17.1.1946 i Hjältofta. Personligen är jag lugn. Men arg på mig själv för att jag inte försökte fly i somras. Året en jag gråma, året en jag gråma. Siema tecco, siema tecco, meita sel. Siema tecco, meita sel. Norret en jag gråma, norret en jag gråma. Siema tecco, siema tecco, meita sel. Siema tecco, meita sel. Ich klage nicht euch Schweden an. Ich verstehe eure Situation. Ihr seid großartig gewesen. Ich kann mit Dokumenten belegen, dass ich immer ein Gegner des Nazismus gewesen bin. Vaterlandsliebe und Wahrheit sind keine Verbrechen. Es sind diese beiden Ideale, die für meine Haltung entscheidend gewesen sind. Ich kann meine Unschuld beweisen und fürchte nichts. Und nicht zuletzt vertraue ich auf Gott. Gott wird mir in die Sowjetunion folgen. Haben Sie Angst zur Zukunft? Haben Sie Angst? Nein. Nein, ich habe keine Angst.
Keine Angst. In 1939 sagte ich die Koalition zwischen Deutschland und Russland voraus. Die Lagezeit. Was denken Sie jetzt über Schweden? Die letzten 46 Tage in der Isolierung sind furchtbar gewesen. Schweden, das will ich sagen, ist keine Demokratie. Stattdessen gibt es hier hunderte kleine Hitler-Typen, kleine Diktatorschens. Selbst habe ich die ganze Zeit gewünscht, in die Sowjetunion zurückzukehren. Und ich tue es völlig freiwillig. Ich verstehe nur nicht, warum mich denn schwedische Behörden gehindert haben, Schweden schon mit den früheren Transporten zu verlassen. Gott helfe Schweden! Gott helfe Schweden! Detta var det sista de såg av honom, och av dem. Klockan 18.15 på kvällen den 25 januari lämnade Belostrov Trelleborgs hamn. De sändes iväg och allt var över. Men det gick inte mot en säker förintelse. I augusti 1946 frigavs de flesta av de sovjetiska myndigheterna. Alltså efter 6 månader. Våren 1947 arresterades en grupp av dem och ställdes inför rätta. Mellan 35 och 40 av dem dömdes till straffarbete. Anklagade för att ha tjänstgjort i poliskompanier bakom fronten. Anklagade för att ha deltagit i utrensningar. Anklagade för krigsförbrytelser. De allra flesta av dessa frigavs efter 5 till 8 år och återvände till de baltiska staterna. Ingen avrättades. Utlämningen krävde dock 2 liv. Båda dog i Sverige. Oskar Slappa och Petris Vavolis. Redovisningen av utlämningen är här slut. Utlämningen avslutar vi nu fredagskvällen här i TV2. Klockan har just passerat midnatt. Lördagen har gjort sitt inträde. Mer film kring det här med andra världskriget ser ni också denna dag. Klockan 21 fortsätter nämligen engelska serien En värld i krig med ett avsnitt om de japanska framgångarna som började med anfallet på Pearl Harbor 1941. Resten av lördagens program här i TV2 ska ni strax få se. Först bara en tjuvtitt på en av söndagens stora händelser. Då återinvigs nämligen Katarina kyrka på Söder i Stockholm. Den kyrka som stod i lågor 17 maj 1990. Och med de bilderna säger vi nu tack och godnatt från TV2. Vi ses igen.